precis kommit till västkusten på Nya Zeeland. Så vi har åkt från öst till väst. Nice väder, vi ska snart stanna och skata och käka lunch. Ja, det här är ju faktiskt syvende gången jag är i Nya Zeeland på rad. Så ja, i fjol så bestämde jag egentligen att jag var ganska lei av Nya Zeeland, för jag har egentligen bara varit i Wanaka. Men nu har jag faktiskt fått uppleva det stora delen av Sørøya. Helt klart nu har jag lust att göra igen och köra runt här med mobil och uppleva mer av Nya Zeeland. Det är ju helt rått här. Folk är ju bara akkurat vad de vill. Righto guys, my name is John Royal. I'm a professional hunting guide in New Zealand. Hopefully today we'll get you out there and catch a few pigs. Yeah. Grisjakta, det var mission. Alltså jag trodde vi skulle få gå lite liksom, klättra lite kanske. Alltså, jag tror det ska bli lite som Lord of the Rings. Att man skulle få uppleva det lite, få den känslan. Let's eat some pig! Yeah! Men så var det inte riktigt. You seeing any sign, Johnny? Many fresh tracks or are they all wild? Jeg har blitt på noensinne. Det er vinter her, og hvis jeg går gjennom en jævla iskall elv langt inn i skauen for å finne en gris som en annen person skal skyte. Jeg så jo ikke et dyr engang. Fikk sett en chamois. Jeg så ikke den. Jeg så én fugl på hele turen. Ok. Og én liten fisk. Altså, det man har i sånne dager, det er jo så. Man har i sånne bra og dårlige dager i bakken også. Jævla våt. Man kan jo komme til en dag til bakken og det går, alt går til helvete, liksom. Så, så dagen efter så går allting hur bra som helst. Så er det jo. Jeg tror liksom vi holder på med det som vi gjør da, hvor du prøver og feiler hele tiden. Du er egentlig vant til å feile mer enn hva du faktisk klarer, så gjør det at du bygger opp en viss sånn styrke i noe da, til at du faktisk kan klare det du vil og ikke gir opp så fort. Jag känner väl tillräckligt där skulle jag väl tycka för att klara av att åka snowboard. Du måste ju stole på kroppen din. Du kan inte dra upp i backen och pröva en triple cork hvis ikke du är klar för det, både psykiskt och fysiskt. Jag älskar snowboard, det är det bästa som finns. Jag försökte åka. Jag tror jag åkte nästan varje dag den här vintern. Även fast jag hade världens träningsverk så tog jag mig till backen och bara åkte. Det går jag över efter ett tag, så då är det bara att åka på. Driver jag bara att tänka på hur mycket jag vill ha det och hur fett det kommer att se ut. Och så bara håller jag på och bara strugglar helt till det sitter egentligen. Jeg skal holde på så lenge jeg klarer, så lenge kroppen klarer, og så kommer jeg nok til å kjøre snowboard resten av livet etter det også. Det er reality-tv her nå. Ok, men pass på, han er en gærningen som går på høyre kant her nå, han skyter meg. Wow.